torsdag och idag ska vi försöka gifta ihop en valutaanalytiker och en småbolagslover. I alla fall deras resonemang. Så förvänta er dollarspaningar och aktier som gör att man ser dollar signs. Jag känner att det här blev lite krystat. Men jag säger varmt välkommen till Börslunch. Jag tycker inte det var så krystat. Jag tycker det var bra. Valutaanalytikern heter Jesper Fjärstedt, Danske Bank, Anders Lundgren som tidigare heter Vrikt, men är fortsatt på Consensus och varmt välkommen. Då från Göteborg. Yes. Ja. Första frågan rör Klarna som noterades igår. Vi är ledsna förstås över att Klarna inte kom till Sverige utan valde USA. En faktor kan vara likviditeten på europeiska börser. Jag undrar om du har någon reflektion på den möjliga förklaringsmodellen. Ja, jag undrar det. Med tanke på att de la upp IPO:n så känns det snarare som att de vill ha ganska låg likviditet och få upp priset här. Jag tror snarare att det är värderingsmultiplarna i USA som lockar. Så jag håller med, det är jättetråkigt att man inte får in de här bolagen på Stockholmsbörsen. Valutareflektion. Ja, men jag håller med från ett kronperspektiv så är det den här typen av bolag som skulle göra svenska investeringar än mer attraktiva för en internationell publik och kanske således leda till lite kronflöden som på sikt skulle kunna hjälpa kronan på vägen. Så det är lite tråkigt från ett kronperspektiv även det. Tråkigt från många perspektiv. Bara en fråga. Nu är det väldigt många svenskar som har suttit med aktier i Klarna som kanske har frigjorts lite kapital. Det får de i dollar. Nu kryssar jag fram det här också, men en kortsiktig reaktion när vi då istället flyttar hem de pengarna. Vilket inte är allt för osannolikt. Nej men absolut, och det kan möjligtvis redan ha varit något sånt vi såg under gårdagen exempelvis när insiders säljer och frigör kapital. Vi var ju nere 5-6 öre som mest i euro och SEK och dollar-SEK något liknande också. Så det är inte helt otänkbart att det var en sån effekt, men svårt att svära på så att säga. Jag tycker det går bra med kryssningarna. Två bra. Anders, du som är småbolagslavern då, brukar du kolla på valuta när du gör dina bolagsanalyser? Är det en viktig faktor för dig? Generellt inte, men man kan väl göra en reflektion nu när man ser att det är många bolag som tappar på grund av dollarn, så nämner man ju det väldigt tydligt i sina kvartalsrapporter. Så var det ju inte när man tjänade på det. Så, jag tycker att man ska försöka skuggbokföra det lite själv och se vad den underliggande tillväxten är i lokala valutor. Det var ett bra svar tycker jag. Ja. Det går bra hittills. Jag tänker, ska vi också göra det då när det går lite bättre på grund av valutan? Göra en anteckning i... Ja. Jesper, första frågan till dig då, som inom ordinarie ramen för programmet. Kan du kort förklara vad det är som driver en valuta? Ja, det kortaste svaret är nästan allting. Men om vi ska försöka vara lite mer konkret, en förklaringsmodell jag faller tillbaka på mycket, det är räntor eller framförallt ränteskillnader. För det ger ändå ett litet hum om vart du kan placera och tjäna pengar helt enkelt. Så ska jag välja en faktor så tycker jag räntor står väldigt högt upp på den listan. Vi har en bild som är reala räntor. Förklara kort vad reala räntor är och varför de här går hand i hand. Alltså kronan mot euron går hand i hand med den 5-åriga svenska realräntan. Ja, men precis. Så realräntan är den inflationsjusterade räntan. Så den visar ju vilken ränteavkastning du kan räkna hem så att säga, även rensat för den inhemska inflationen. Och det är lite det som är poängen här, att ser vi att vi kan tjäna mer pengar på en lågrisk ränteplacering i Sverige så lockar det kapital från utlandet för att placera i svenska tillgångar helt enkelt. Så det är ett mönster vi brukar se. Ofta så ser man ränteskillnader. Nu hade jag bara svenska realräntan, men tydligen räckte den över sommarmånaderna här för att ge ett visst avtryck i kronan som på egen hand så att säga. Men intressant, samma sak som valuta, samma sak som bolagsresonemanget tidigare. Bra grejer att investera i Sverige, oavsett om det är ränteavkastning eller fina bolag. Skapar inflöden, stärker valutan. Absolut, så tyvärr är det där vi har halkat efter lite de senaste åren framförallt skulle jag säga. Ser vi våra egna sparande så går det i stor utsträckning till utlandet. Och det förklarar enligt mig en stor del av den här mångåriga krontrenden som har varit lite tråkig får man väl ändå säga. Har du några tankar kring det i flödesväg och att småbolagen eventuellt haft utflöden de senaste åren och att det har sett lystert ut? Nej, men jag tycker väl ändå att svenska ekonomin och sådär, och jämfört med hur vi värderas till jämfört med övriga Europabörser, så tycker jag mycket talar för att svenska börsen borde kunna gå bra. Starka finanspolitiska åtgärder också nu på slutet. Så att, mycket talar för svenska börsen tycker jag. Det är det här vi behöver. Och därmed den svenska kronan hoppas vi är lagom mycket i alla fall. Och det är ett bolag som ska notera sig på svenska börsen istället för amerikanska.
Jättemånga. Det bara rasar in bolag nu efter Klarna. Meds var det väl igår och nu är det Noba som också ska till First North, Nordic Capital som sätter nischbanken Nordax heter den väl tidigare som ska dit. Klarna förstås gick det bra för på börsen igår. Hexatronic däremot har annonserat ett åtgärdsprogram med nya finansiella mål som var lite högre än vad vi hade trott. Marknaden trott tidigare. Ja, när jag kikar på var förväntningarna låg så ligger de ganska kraftigt under vad bolaget själva förväntar sig på. Vad var det? 11 miljarder i omsättning 2028 med en marginal på mellan 10-15% baserat på lite olika affärsområden. Så att, lyckas de med det så blir det nog bra. Men det verkar inte aktiemarknaden tro med tanke på hur det ser ut. Men aktien upp i alla fall idag på det här. Grattis Larry Ellison, du är världens rikaste man efter att Oracle rusade 36% igår. Jag tror att det var en av eller den största enskilda market cap-ökningen i någon aktie någonsin. Men jag vågar inte säga att det var så säkert. Rusta däremot var upp 7% igår tror jag och ner 7% idag. Upp med klasser igår, ner idag, bland annat på valutaeffekter. Ja, precis. Rapporten är ju generellt sett lite klenare än vad man hade önskat för att just motivera värderingen. Men negativa valutaeffekter tynger framförallt då bruttomarginalen. Man till och med splittar ut mycket tynger bruttomarginalen. Och det verkar vara på grund av den norska kronan och euron. Men att man nu har nått piken utav negativitet och det kommer stärkas framöver tack vare en starkare kronan. Några tankar kring det här och att det här bolaget har ju då intäkter i norska kronor och i euro. En del kostnader där men framförallt kostnader i dollar och intäkter i svenska kronor och omräkningseffekter och allt. Ja, nej, men så ser man till dollarn så räknar de flesta med en svagare dollar framgent. Jag tror själv att den stora dollarförsvagningen kanske ligger bakom oss, men att den kan dröja sig kvar på de här nivåerna troligen. Sen kanske inte lika goda nyheter från oss vad gäller den norska kronan specifikt, för den tror vi har mer att tappa framåt. Så där kanske de tappar lite valutaeffekter på intäktsbenet från Norge. Å andra sidan så tror vi på en svagare svensk krona mot euron, så då kanske det kan kompensera lite där. En norsk krona ligger strax under en svensk krona. Hade man legat i paritet länge. Kommer det gapet att öka lite grann? Ja, precis. Så just nu så får du betala 0,94 svenska kronor för en norsk. Och vi tror att den ska gå ner till låga 0,91 någonstans där. Så fortsatt surt i Norge, i alla fall i valutasvängen. Jag vet inte varför jag känner en så primitiv tillfredsställelse. Svensk människa tänkte jag säga. Snart har vi råd med en stuga i Trysil. Precis. Vilket år som helst nu. Jag har ofta tjatat om att dollar-SEK-trenden har brutits. Den liksom handlat lite i en kanal sedan i april då dollarn försvagades mot kronan. Håller du med om det? Ja, men det verkar ändå så. De senaste veckorna här har det hänt någonting och vi har tagit ett ytterligare steg lägre i dollar-SEK. Och jag skulle säga att det har varit bägge benen som har jobbat där. Både kronan som har stärkts och dollarn som har tappat ytterligare för sig självt så att säga. Har det här devisen om att räntor spelar störst roll för valutamarknaden, har den satts ur spel lite grann sedan april, sedan allt blev så knasigt i USA för dollarn? Framförallt för dollarn skulle jag säga att det är en annan dynamik som råder just nu. För räntor är och har alltid varit, skulle jag nästan säga, den primära drivkraften för valutor. Och som vi såg på grafen där så handlar inte dollarn på amerikanska räntor längre. Och man ser det att den disconnecten kom från april. Och det handlar väl snarare om att man nu ser en riskpremie i amerikanska tillgångar till följd av Trump och alla hans politiska utspel. Så det gör ett svårt jobb, kanske ännu svårare, för det lilla vi hade att hålla fast vid gäller inte längre. Så nu är det väldigt klurigt att ha en väldigt stark och klar dollarvy framåt. Valuta är för svårt, tackar ett bra småbolag. Ja, verkligen. Det finns ju några som har haft också, eller många småbolag har ändå haft valutapåverkan, även om de större varit mer drabbade. Men jag tänker att du, Anders, har tagit med dig några roliga bolag idag som vi ska prata om. Man kan väl börja med ett på S tänkte jag säga, men båda två börjar ju på S. Så vi börjar med att blicka lite in i ett bolag som håller på med blickar. Blickar? Ja, nej. Smarta sensorer på bilar. Smarta kan vi säga. Smarta. Ja, men det är ju ett exempel som har haft valuta mot vind här. Jag tror att de hade en redovisad omsättningstillväxt på ungefär 3%, men rensat för valuta så var det väl 12% i senaste kvartalet. Då. Så där har vi väl ett tydligt exempel. Men vi tror väl att det här är en aktie som kommer vara väldigt intressant att följa närmsta 12 månader.
bolaget är precis i en inflationspunkt att man äntligen börjar tjäna pengar. I senaste kvartalet nu så nådde man positivt resultat, dock på EBITDA-nivå, så att man är en bit kvar till att man når kassaflödespositivt. Man guidar för att det är ett halvår bort. Men ser man hur bolaget har utvecklats historiskt så har det stått och stampat lite grann och tittar man framåt vad vi tror så ser det ut som en klassisk hockeyklubba som aldrig kommer hända. Men då ska man ha med sig att de här otroligt stora ökningarna på omsättningen nästa år hänger ihop med att det blir lagstadgat att alla bilar måste ha kameraövervakning i Europa. Då. Så det går ju då ifrån att man idag har ungefär 2 miljoner bilar i Europa till att det är 16 miljoner per år som har kameraövervakning. Kan inte du guida oss? Vi har dabbat oss lite i grafiken. Jag ser inte vad den gråa staplarna föreställer. Det är ebit-vinsten. Då. Ja. Så att vi är fortfarande på negativt för 25, men du ser att det exploderar upp 26-27. Dels beror ju det på den här omsättningstillväxten, men sen är det också så att det är ett mjukvarubolag, jättehöga bruttomarginaler, vilket gör att 30% rörelsemarginal som vi har skissat på här 27 känns inte alls orimligt när man har 100% bruttomarginal på licensintäkterna. Då. Tror marknaden på det här eller hur ser värderingen ut? Ja, det beror på vad man frågar. Vi tror ju på det, men vi trodde också på bolagets guidning för Q2 och de kom in precis in line där. Den är upp 30% sedan dess. Så min take här är att bolaget, om de levererar efter det här så kommer det vara en aktie som fler börjar titta på. Många vill inte investera i sånt som inte tjänar pengar. Så kommer man bara i närheten av det här så tror jag att det är fler och fler som hittar till den här aktien. Det brukar ju vara en ganska för sweet spot just när det vänder. Att om omsättningen nu ska dubblas och att de lyckas med det som låter ju helt osannolikt när man tittar på det. Bara utav just att säga att en omsättning ska dubblas så. Men bara det gör ju att fler börjar titta på det. Sen tror jag även folk har varit väldigt skeptiska till det där bolaget kallar för design wins. Vad är det? Är det värt pappret det är skrivet på? Jag tror att vi hade med en graf på det också som visar på vilket lagg det är mellan antal bilar i produktion och design wins. Och då ser man att det är ganska tydligt att det ligger ungefär 3 år före. Så det här stora hoppet på design wins man hade mellan 22 och 25 kommer nu komma även i orders. Och det är klart att den bevisbördan har ju varit svår för bolaget att svara på. Nu kommer vi få det svaret här, för nu ska bilarna gå i produktion. Sannolikt att man tappar en design wins. Historiskt har man ju tappat väldigt få. Att man tappar precis innan det går i produktion skulle jag säga att det är betydligt lägre än vad det var för 3 år sedan. Då. Så att oavsett vem som har rätt här så kommer vi få svar på den frågan inom kort. Jag tänker att vi ska släppa in dig Jesper alldeles strax. Men jag har bara en jättekort fråga och det är just den här kritiken mot designwins. Att man skickar ut pressmeddelanden och så och att det ser ju väldigt bra ut. Och sen så tar det ett tag för att det ska komma igång som vi såg här. Någon tanke kring det att man kanske borde sluta med eventuellt att meddela marknaden på det här sättet? Ja, samtidigt är det så bilmarknaden fungerar. I så fall skulle man varit tyst tills nu då när man får sin första bil i produktion. Så att, jag tycker ändå att man på något vis vill vi göra något. Det man däremot kan kritisera tycker jag det är att det är den underliggande tillväxt man vill se. Det är ju hur licensintäkterna går. Där väljer bolaget att bara visa hur hela automotive går, vilket gör att sikten har skymts lite av stora projektintäkter och sådär, medan den underliggande verksamheten kanske har utvecklats mycket bättre. En raggad analys där, eftersom vi pratar bilar. Är det inte bara så att man har bränt sig på den här 2021? Och så är folk skeptiska? Ja, men det tror jag absolut. Den här hockeykurvan såg ju likadan ut. Om vi backar lite så trodde man att det skulle komma lite tidigare. Det har ju varit mycket förseningar som bolaget kanske inte kan rå för. Det har varit olika krascher runt om i världen. Men det har ju gjort att bolaget har tvingats till att ta in pengar till låga nivåer och sådär. Så att jag tror absolut en del har bränt sig, vilket å andra sidan talar för att om det här verkligen spelar ut som vi tror nu då, borde kunna locka till sig nya investerare. Jag tänker mig att om jag får krysta nu så tycker jag att den dynamiken påminner om valutamarknaden. Man gör en analys men liksom trenden fortsätter mycket längre än vad man tror. Jag tänkte att vi skulle slänga ett men nu har du lagen på din sida den här gången. Jag sa ett smart öga, att Jesper skulle ge oss ett smart öga på just valuta mer. Absolut. Vi kämpar på här. Nej, det går. Vi ska börja nästa punkt är flöden. Jag kan inte krysta till en övergång här. Finansiella flöden är väldigt viktiga för kronan. Jag har ju någon känsla av att valutacykler pågår ett tag och sen vänder väldigt kraftigt. Vi pratade i förrgår eller igår om att dollarn liksom går från 6 spänn till 11 och sen till 6 och sen till 11.
Kan du koppla upp, rädda mig ur den här absolut. frågan? Alltså det var ju lite det som är grejen med valutor, att det är svårt att pinpointa en sak som styr. Och det man dessutom måste ha med sig är att det är olika saker som styr över tid dessutom. Så det går i långa cykler. Jag skulle säga att mycket av kronförsvagningen, framförallt mot dollarn som vi sett de senaste 10 åren, har varit driven av investeringsflöden. För kollar vi på svenska småsparare, stora sparare också för den delen, institutionella, så ligger vi långa USA, eller har legat väldigt långa tidigare. Och det gynnar ju dollarn, det missgynnar kronan, för bakom varje liksom aktietransaktion eller fondflöde eller någonting så ligger en valutaväxling om du köper utländska bolag. Så absolut så spelar det en väldigt stor roll, och jag tror att om jag får välja en långsiktig, kanske den viktigaste faktorn för valutor, så är det nog kapitalflöden i min bok i alla fall. Vad spännande. Jag tänker att det kan också bli en sån otrolig effekt åt andra hållet när det väl vänder då. Att svenska marknaden kan bli liksom super på så många sätt. Nej, men absolut, och det är väl lite en av de här potentiella vändpunkterna jag ser framför mig. För vi har varit negativa på kronan ganska länge. Vi på Danske, vi är fortfarande negativa kronan. Det vi sitter och väntar på att vi ser i kapitalstatistiken eller kapitalflödesstatistiken, att utländska investerare börjar vikta upp Sverige. Så om några svenska småbolag skulle börja springa ur parken så att säga, så är det någonting som skulle kunna gynna kronan om det föder investerarflöden. Då tar vi ett case till och så vi får upp småbolagspulsen lite grann. Jag avslöjade att det började på S, men du får gärna fortsätta med... Sluta på Storytel. Ja, men Storytel här. Aktiekursen på slutet här har ju gått riktigt bra, men skulle vi backa bandet ännu längre så har vi ju en kurs som har varit väldigt svängig. Vi toppade väl kring topparna på 300 spänn, var nere på typ 20 kronor och nu handlas den kring 80. Och då kan man ju tro att den underliggande verksamheten också har varit väldigt volatil och skakig och så här. Men så ser det inte alls ut egentligen, utan det här har gått som ett, brukar man säga, ett skållat troll. Ja, men väldigt stabilt har det varit. Får jag argumentera emot det och säga att den har väl varit väldigt tillväxtfokuserad och sen har man stöpt om den till att bli mer lönsamhetsfokuserad? Så är det absolut. Men det jag tittar på då, omsättningstillväxten och tillväxten på abonnenter har varit väldigt stabil då. Men precis som du är inne på, så att i början så brydde man sig inte om man tjänade pengar. Aktiemarknaden struntade också i det, värderade bolaget till salesmultiplar och krävde inte vinst. Man gick in i mängder med marknader. Sen flyttades det fokuset. Man la ner ganska mycket marknader där man inte var lönsam. Nu är man lönsam i 23 marknader. Har nått vattenytan och var lönsamma förra året då. Och har ett eget mål på 28 att vara uppe på 20% marginal. Då. Så det här bolaget har kommit lite längre i den resan som Smart är inne på. Att nu tjänar man pengar och marknaden börjar värdera dem till vinstmultiplar. Då. Men jag tycker det här bolaget ser jättebilligt ut på vinstmultiplar. Vågar man titta framåt 26 så tycker vi att det är ungefär 10 gånger vinsten. Och det här är ett bolag som kommer spruta ut kassaflöde till aktieägarna och även till sig själva då såklart, och kommer kunna använda det till förvärv för att boosta tillväxten ännu mer. Då. Varför tror du att marknaden inte tror på de här siffrorna när man ändå nu visat det under några år? Jag håller med. Men det är låg churn och så där, men jag tror att det man ofta hör det är liksom rädsla för konkurrensen. Nu senast så är det väl Spotify man nämner att nu ska de ta över hela marknaden. Men hittills har det, när det har varit mycket fokus på konkurrensen, så har det varit väldigt bra köplägen. De är inte ensamma, det är en konkurrensutsatt marknad. Och kollar man vad Spotify själva skriver så nämner de ju att de som blir kunder där, det är kunder som inte använt ljudböcker förut. Utan de växer snarare marknaden. Och det ser man också att prognoserna är ju att marknaden kommer växa med 16% fram till 28. Och Storytel siktar på en tillväxt med 10% på sina prognoser. Det är ändå två 2021-suffléer som har kommit tillbaka och ser intressanta ut trots att det säkert har gjort ont för många aktieägare. Jag har en avslutande valutafråga som vi berört lite, men sen i april och sen fram till trädet så pratar man ju mycket om Sell America som ett tema. Så har det inte varit, för amerikanska aktier går jättebra. Ändå har vi någon slags sell-dollar-dynamik på marknaden, för dollarn går svagare. Kan du på 30 sekunder förkovra mig i detta? Ja, men jag tror det handlar om att dollarn har flugit upp som en risk i större utsträckning än den var tidigare. Vi har länge haft en negativ korrelation mellan dollar-SEK och börsen exempelvis. Så ligger du lång USA, börsen går ner, då tjänar du i valutahedgen som
är att valutan är ohedgad. Nu är det snarare så att valutan i sig flyger upp som en av de större riskerna. Så jag tror att det är inte sälj i USA utan det är sälj i dollar och det görs genom ledet av valutasäkringar. Så jag tror att det förklarar mycket av dollarsvagheten. Att vi bibehåller våra USA-investeringar, det ser vi i flödena, men vi vill ha en högre valutasäkring på för att vi är oroliga för vad Trump kan hitta på helt enkelt. Jag är orolig för vad vi kan hitta på som har framsatt här idag. Jag lovar att vi är seriösare imorgon. Jag tycker det blir bra, trots att vi var dåliga så var gästerna bra och då blev Börslunch bra och vi gör ett nytt försök igen imorgon 11:45. Missa inte det. Det här är en podd av EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Leo Lagerkrans.